ekstra delen van Dracula springt om even i den. Så fordi jeg tjener ikke meg og lekser hele litt. Høyst å drekke. Og jeg snakker lekser å ete. Så vi får vise at jeg kan her. Det är det coola. Han stämde fast lunch och jag tänker vi. Tack för det och jag vill det här var ett hyggligt och bättre ett jullet vikskifte. Och nästa torsdag tar vi även en egen. Bye!